Det här är ju då STL-cirkeln som är den modell som vi använder när vi planerar undervisningen. Vårt verktyg för att planera en undervisning som säkerställer att den innehåller alla viktiga delar. Man utgår från läroplanen och tar fram de mål som man planerar att jobba mot just i detta arbetsområdet. Därefter så funderar man över inspiration och förförståelse. Alltså, vad behöver vi göra för att väcka elevernas intresse och engagemang för just det här arbetsområdet eller just den här uppgiften? Vad behöver de veta innan eller vad vet de redan? Sen så behöver man fundera på, eftersom skrivandet är en bärande del när man jobbar med STL, att skriva sig till lärande, så behöver man ju fundera på vilken texttyp är det som är aktuell för just det här området eller den här uppgiften. Och där tar vi ju stöd i genrepedagogiken. Jobbar gärna utifrån cirkelmodellen. Och eleverna får det här stödet som cirkelmodellen förespråkar med exempeltexter och att man jobbar med väldigt mycket med stödstrukturen. Så de har fått tillräckligt mycket stöd innan de sen utsätts för att själva skriva. Och så skriver de antingen i par eller enskilt beroende på vad man har, hur man har valt att lägga upp uppgiften. Och deras skrivande, det första de gör, det brukar vi kalla att det är ett utkast. Det är alltså ingenting som förväntas bli färdigt första gången de jobbar med det, utan de publicerar det de har skrivit för att sedan få återkoppling från kompisar, klasskamrater, från lärare. Så det de har skrivit, det publiceras för flera mottagare så att de kan få andras ögon på sitt arbete helt enkelt för att sedan bearbeta och förbättra sitt första utkast till det färdiga resultatet. Och här har man ju då som lärare ganska mycket underlag för att göra en bedömning. Man kan ju titta på det första utkastet. Man kan titta på återkopplingen som de har gett varandra. Och det slutgiltiga resultatet som sedan då blir ett underlag för att planera hur ska vi jobba vidare med det här området eller hur ska jag planera nästa arbetsområde, vad ser jag att min elevgrupp behöver. Och när vi jobbar med att skriva sig till lärande, då har ju vi den här cirkeln, den är omgjord till en analysmall som då innehåller samma rubriker så att man kan skriva in sin planering i den här analysmallen. Men det är också en jätteviktig del att faktiskt analysera sin undervisning. Det är ju något som när man går utbildningar som man tvingas till att göra. Att analysera, och den analysen är också något som lärarna som går utbildningen får publicera för de andra som går utbildningen. Så den första delen i analysmallen, det är ju egentligen STL-cirkeln som är uppspaltad. Där skriver man helt enkelt i sin planering så att de som ska ta del av den planeringen får en förståelse för vad det är man har jobbat med i klassrummet. Och de två sista raderna i analysmallen är ju kanske de allra viktigaste. Det är där man som lärare förväntas då analysera över, reflektera över hur gick det? Varför gick det som det gick? Vad har jag lärt mig för något nytt nu? Och vad betyder det för mitt fortsatta arbete? Hur ska jag göra för att komma vidare och vad blir mitt nästa mål med eleverna? Och under utbildningens gång, då är det alltså såna här analysmallar som lärarna publicerar i något forum beroende på var man jobbar inför varandra. Och då är det, de brukar vara indelade i grupper och brukar ta del av varandras analyser, och så är det här de skriver återkoppling på. Så det vi vill att lärarna ska nå är alltså en återkoppling på själva analysen så att man hjälper sina kollegor att komma vidare som undervisande lärare. Och STL, att skriva sig till lärande, då brukar vi ju prata om att det är något som man kan jobba med i alla åldrar, alla årskurser. Från allra första start i förskoleklass upp till vuxenutbildning om man så vill. Det är en planeringsstruktur som läraren använder
för och fyller med sitt innehåll utifrån det ämnet man undervisar i, utifrån den uppgiften man planerar att göra. Och så får man helt enkelt anpassa det efter den ålder eller det ämnet som man har. Det innebär alltid att man har något typ av digitalt skrivande. Om man vill säga att man jobbar med SL, då jobbar man med digitalt skrivande. Om man jobbar med skriftlig återkoppling. Det ingår i SL. Sen kan man anpassa de uppgifterna så att de ser olika ut beroende på vilket ämne eller uppgift man arbetar med. Men skrivandet är viktigt och att man gör det i ett digitalt forum där det blir synligt för fler. Förhållningssättet SL, tankarna SL, de kan man ju ta med sig och ändra om och anpassa på en mängd olika sätt. Så att man har tagit inspiration från STL. Men som sagt, vad modellen den står, den heter skriva sig till lärande, så skrivandet är väsentligt. Det är viktigt. Och då menar ju vi att man, som jag sa, kan jobba i alla möjliga ämnen, alla åldrar. Och det startar ju någonstans här, förskoleklass årskurs 1. Där det kanske bara handlar om att först skriva till en bild för att några år senare kunna skriva till och med på ett nytt annat språk. Och det är ju det som är det fina också. Att vi plötsligt har någonting som vi kan enas runt oavsett vilken ålder du undervisar eller vilket ämne, så kan vi få en samhörighet och en samsyn på undervisningen. Det är inte så ofta jag har kunnat känna den samhörigheten med lärare på högstadiet som jag kan när vi pratar om att planera en undervisning utifrån STL-cirkeln. Där kan vi enas. Och ska vi då få den att fungera i olika ämnen, då behöver man ju fundera över vad finns det för texttyper i mitt ämne. Det kan ju vara ganska enkelt om man undervisar i svenska. Det är ju då jobbar man ju med texter och texttyper och skrivstrategier. Men det är väldigt många ämnen som vi inte är vana att göra det i. Så det kan vara en utmaning. Den här bilden är hämtad ur Gibbons bok Stärk språket, stärk lärandet. Och den visar ju på några olika textgenrer som är vanliga att använda i skolan. Överhuvudtaget är ju den boken en bra bok att hämta mer kunskap ifrån. Men det är vanligt att vi jobbar med återgivande text och beskrivande text av olika slag. Instruerande text och argumenterande text. Och här kan man ju fundera, den här Gibbons bok och sådana här typer av stöd, det är ju, kan ju vara extra värdefulla för en lärare som inte normalt sett undervisar i svenska då, utan kanske i andra ämnen, för att få mer kunskaper kring texttyper. Och STL har ju tagit mycket inspiration från arbetet med textgenrer och med cirkelmodellen. Och då handlar det ju egentligen om det här förarbetet till skrivandet. Det är där inspiration från cirkelmodellen har tagits. Så att cirkelmodellen är bra att känna till. Och det man förespråkar när man pratar om att skriva sig till lärande, det är ju att jobba med exempeltexter, att eleverna ska få se goda exempel. För att veta ungefär vad som förväntas av en. Att man skriver tillsammans. Oavsett vilken årskurs man undervisar i, så samlar man eleverna och skriver ihop för att de ska få ha tränat tillsammans med andra. Att de får stöd med hjälp av begreppslistor eller bra användbara ord för skrivande. Sen som vi sa så får man ju anpassa uppgiften beroende på vilken ålder man har. Här har vi årskurs 1 som har skrivit gåtor. Vilket är en jättebra väg in till skrivandet. Att få skriva korta uppgifter, som exempelvis att skriva gåtor. Där återkopplingen faktiskt kan bli svar på gåtan. Så det är en typ av återkoppling man kan få när man precis startar upp med arbetet. Att kunna få svar på det man har gjort. Eller som kanske passar om man jobbar med till exempel matematik. Medan som man tittar på den texten som jag visade i början, som var skriven i engelska ämnet. Så kanske inte svar på texten är det som lämpar sig, utan då anpassar man sig återkopplingen så att den istället ska hjälpa eleven att utveckla sin text och göra den ännu bättre. Det är ju lite spännande när man pratar om STL att stanna upp vid ämnen som traditionellt inte är skrivämnen. Nu tror jag att många av er här är liksom experter på
svenska och skrivandet om jag har förstått det rätt. Men det kan vara lite spännande att fundera på hur ska man tänka då om det inte är svenska eller engelska som vi är vana att skriva i. Och jag tycker ju väldigt mycket om matematikundervisningen och har ju uppenbarligen sett vinster med att jobba med STL i matematik också. Så om vi funderar lite på vad det finns för texttyper i matematik så kan ju det här vara några stycken. Att man jobbar med begrepp i genomskrivandet. Man kan skapa räknehändelser. Det är nästan det första man tar om man går STL-utbildningen och vill prova att skriva i matematiken. Då är ju räknehändelser nästan det första man liksom vill ta till sig. Vilket är jättebra såklart. Problemlösningsuppgifter eller traditionella textuppgifter kan man ju såklart låta eleverna formulera och jobba med. Man kan ju organisera det mer så att det blir som en labbrapport. Eller att analysera och reflektera över ett arbete som man har gjort. Sammanfatta vad man har lärt sig kanske. Instruerande texter. Det ser man mer och mer nu, tycker jag, när vi har börjat jobba mer med programmering i undervisningen. Att man tänker på att plocka in instruerande texter där. Och själva återkopplingen. Det kan man ju också lägga tyngden på att bli mest skrivande i återkopplingen. Jag tänkte visa ett exempel på en uppgift som del av en uppgift, så ni får inte följa hela cirkeln här utan bara en liten snabb titt på en uppgift. Det här är alltså uppgiften eleverna har fått. Vilket tal pekar pilen på och hur vet du det? Så som ni ser här så blir det ju ingen mängd skrivande. Och det kanske inte alltid det som är det viktiga, men det blir ett skrivande. Eleverna tvingas till att motivera sitt svar skriftligt helt enkelt. Och det som jag gillar med den här uppgiften är att jag har gjort den med årskurs 2. Och jag vet en annan lärare som gjorde det med sin årskurs 7. Exakt samma uppgift. Däremot så är det ju så att när årskurs 2 fick göra den så hade de innan de gjorde uppgiften jobbat jättemycket med inspiration och förförståelse. Genom laborativt arbete. Lekar och uppgifter och samtal för att förstå talens ordning. Och begrepp som mer än, mindre än, före, efter, hälften och tal. Medan den här klassen årskurs 7 som fick göra den, de gjorde den som sin första uppgift. Det var en ny klass för en ny lärare och han gav dem uppgiften för att få syn på deras förförståelse. Få mer kunskap om vad de redan kan. Och också för att han på så vis kunde synliggöra för den här nya klassen att här kommer vi se att ni har löst en och samma uppgift på väldigt många olika sätt. Ett förhållningssätt som han ville att hans elever skulle ha med sig. Så det kluriga då om man undervisar i matematik, det är ju egentligen att att man behöver vara lite klurig. Och något som många skickliga pedagoger förespråkar, det är ju att utveckla sitt sätt att ställa frågor. Vilket är ganska svårt. Och hur ofta tänker vi igenom hur vi ska ställa våra frågor innan vi går in i klassrummet? Men här har vi lite exempel på hur man kan utveckla sina frågor som man ställer till eleverna och som kanske kan motivera till mer skrivande, mer utvecklat skrivande och tänkande. Så om ni bara börjar med för er själva, snabbt fundera på hur skulle ni ha svarat på frågan, är 3 ett udda tal? Och om vi försöker omformulera den frågan så kan ni ju fundera för er själva hur ni hade svarat på frågan, vad är ett udda tal? Kanske hade det utmanat er till lite mer tänkande eller lite mer skrivande om det är det vi hade velat. Några fler begrepp kanske ni hade varit tvungna att använda. Om vi utvecklar den frågan ytterligare så skulle vi kunna fråga varför är 3 ett udda tal och inte 8? Och sånt här är ju spännande att ta sig tid att fundera över. Och som man definitivt behöver kollegor till hjälp för att utveckla och jobba med. Men det går ju att göra väldigt mycket bara genom att förändra sitt sätt att ställa frågor till eleverna. Och jag var ju inne på det här med att vara kreativ då, om vi håller oss
Det ska vi ju helst vara i alla ämnen och de flesta lärarna är ju ganska kreativa. Men här är en uppgift som jag tycker är så fantastisk som elever i årskurs 7-9 har fått. Och jag läser uppgiften. Här ser ni en bild på en graf. Ert uppdrag är att skriva och berätta om en händelse som grafen skulle kunna representera. Skriv först ut vad x- och y-axeln står för och berätta sedan vad som händer enligt grafen. Det är ju en kreativ uppgift, men den ställer definitivt krav på att eleverna också ska vara kreativa. Och den kommer ju ge läraren en bild av om eleverna har förstått vad en graf är och hur den är uppbyggd eller inte. Så här skriver några elever. Bert börjar sälja morötter i Uddevalla. Hans morötter blir mer och mer kända i staden. Nu kan ju ni följa med här i grafen och se om det stämmer. Bert säljer samma mängd morötter i ett par dagar. Bert utvecklar blåa morötter som blir mycket kända och försäljningen stiger kraftigt. Sedan visade det sig att de blåa morötterna är mycket onyttiga och försäljningen sjunker lika kraftigt som den steg. Nu säljer Bert lika många vanliga morötter som han gjorde innan han utvecklade de blå morötterna. Folk är tröttna på hans morötter för att en ny försäljare har börjat sälja rosa päron i affären bredvid. Försäljningen ligger nu lågt men sjunker mindre och mindre varje dag. I en dag sjunker inte försäljningen. Bert hoppas att han kan få tillbaka sina kunder genom att rita en stor morot i sitt skyltfönster. Han lyckas och försäljningen stiger långsamt men säkert. En dag så visade det sig att den rosa päronen är mycket dåliga och affären måste stänga. Alla kommer tillbaka till Bert och hans försäljning stiger kraftigt. Fyndigt. Och ganska rolig uppgift tror jag mot vad man kanske traditionellt är van vid. I det här fallet så har läraren återkopplat till eleverna. Och hon, precis som vi då som följde den här grafen nu när jag läste, så har ju hon också haft möjlighet att få syn på vad de har uppfattat och vad de behöver jobba vidare med. Hon ställer ju en väldigt klok fråga här. Hur tror ni att man kan uttrycka sig ännu tydligare så att man ser att er historia representeras av en rundad graf i slutet? En liten utmaning för de här eleverna att fundera vidare på.